Hej och välkomna till en video, jag heter Svante. Och idag har jag gjort byggt lite på Minecraft. Och idag så har jag spelat med min farbror Oscar och min pappa Marcus. Och som ni ser så ser ni en liten sjö här. Som jag och Marcus har sprängt lite och byggt en sjö. Och så, ni ser den här båten här borta, den har vi byggt. Det är en yacht. Och så har jag och Polly lagt ut lite fiskar och delfiner för att det ska se ut som en sjö. Så har jag gjort den här bryggan här. Jag ska kanske kan visa er runt inne i yachten. Jag har ju byggt lite lägenheter där inne. Här har vi lite lägenhet. Sovrum. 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 Där alla. Nu verkar det som att jag loggades ut. Men gilla och prenumerera. Och den videon här blev ganska kort. Men hej då!